Jag gissar på att du har väntat på det som hände idag efter 1.32. Ja, det var ett tag sedan man gjorde mål, så det var skönt att ha den känslan igen. Var det rent av nätkänslan i straffläggningen som gjorde att du hade nätkänslan i dig? Det kan vara det. När det går så här lång tid och man inte får göra mål, så det sätter sig lite i huvudet. Det blir lite som en spärr, men skönt att få göra mål på straff förra matchen och skönt att få hänga dit den i första bytet den här matchen. Det har blivit lite av din grej här i Malmö att första målet kommer rätt sent faktiskt. Ja, tyvärr har det varit så i de flesta säsonger jag har startat. Jag är lite trögstartad på något vis, men jag hoppas att jag kan komma igång nu. Ändå så tycker jag liksom att spelet har du i dig, så det är inte så att du har spelat dåligt på något sätt, tycker jag i alla fall. Nej, jag håller med. Och vi har skapat en del också, men direkt du får utdelning så släpper det lite, och det gjorde det idag. Ska fansen förvänta sig en ketchup-effekt nu då? Det hoppas jag. Det är det jag tror, och jag tycker väl att jag har lite mer i mig. Spelar helt okej idag, vår kedja skapar en del, men det finns några nivåer till, tycker jag. En som jag tycker får alldeles för lite rubriker är ju din kompis som du spelar med nästan varje match. Du har gjort det sen du kom hit egentligen, 23 Forsberg. Mm. Han är riktigt bra. Ja, han är jättebra. Och fruktansvärt snabb. Han orkar mycket och levererar bra puckar, så han gör ett jäkla jobb utan kanske att få de här riktiga rubrikerna. Men han är väldigt viktig för oss och vi uppskattar honom väldigt mycket i laget. Ni lägger under inför tredje perioden, ändå så vänder ni och vinner. Det är ju inte första gången det här laget gör det. Nej, vi har en jäkla karaktär i det här laget, och även fast vi låg under så kände vi att vi kommer vinna, vi kommer vända det här. Det var inte tal på att vi skulle förlora idag, och vi hade den känslan redan i morse, så skönt att det blev så också. Ändå så får man ha respekt för deras skicklighetsnivå. De är faktiskt nära att göra 4-2 andra perioden också. Ja, och speciellt i deras powerplay. Det är där de vänder matchen lite, och andra perioden har ju de momentum för att de får de här powerplayerna, och där är de ju vassa och har en del skicklighet i laget som man måste se upp med. Men jag tyckte vår karaktär var grymt idag. Borde du fått en utvisning med dig när du åker ihop med Rhett, eller ska han se dig? Ja, han sa att det inte var med mening, så jag får väl lita på han. Ja, ni pratade här efter matchen, en god vän till dig, förstår jag. Ja, Rhett och jag är bra kompisar, och trist att se en annan tröja, men det är så det är, och det bara önskar han lycka till. Det här laget som man har pratat mycket om, det här laget, alltså om du jämför med förra säsongen, är det ett steg upp ännu mer lagmässigt? Jag tycker vi hade bra lagsammanhållning förra året, men i år är extremt, skulle jag säga. Det är nästan som man är ett juniorlag när alla är tillsammans och alla gör allt möjligt tillsammans liksom. Så vi har en väldigt stark gruppkänsla, det har vi. En grej som pågår här lite sidan om är ju faktiskt kontraktsförhandlingar mellan din agent och Patrik Sylvegård. Vad säger din agent till dig? Det var länge sedan vi pratade faktiskt, så jag vet inte riktigt, men jag har inte bråttom heller, utan det får ta den tiden tar. Men du är inte främmande för att stanna kvar i den här klubben? Nej, absolut inte. Jag trivs i Malmö och det är bra här, men båda partner ska vara överens liksom, så det är det som är kvar. Och där är ni inte idag? Nej, det är vi inte.